Ja, vi har ju ett tema den här veckan. Nej till kött, go vegan. Och vi gör det därför att vi vill uppmärksamma er tittare på att det pågår en debatt som blir allt livligare och mer högljudd just vad det gäller kött, köttkonsumtion i förhållande till hur djuren har det. Många fruktansvärda bilder har vi sett genom åren på tv hur djur behandlas. Dessutom finns det också en rekommendation från FN vad det gäller klimatet att vi bör begränsa vår köttkonsumtion och den anses vara alldeles för hög fortfarande. Och så finns det där med hälsa. Man mår mycket bättre om man inte äter rött kött. Och nu har jag bjudit in två, vad ska man säga, hängivna får man väl säga, veganer. Och det är Bea Senfelt, välkommen hit. Tack. Som är designer och gör mest otroliga, skojiga, fantasieggande kläder. Mm. Och Patrik Arve som är sångare i Teddy Bears. Men är här som privatperson, var viktigt att säga. Exakt. Även om du använder scenen för att nå ut med ditt veganbudskap. Som mitt soloband, Swedish Tiger Sun, då kan jag vara här och på hela bandet. Ja, just det, precis. Men bara för att sätta er två lite på kartan så har vi lite bilder. Vi ska se vad vi börjar med. Bland annat är det bilder, jag tror vi börjar med Beas bilder, från catwalken. Så här kan det se ut när du visar dina kläder. Jag tror att det här var 2013. Du är fan med i mitt band där. Jag ser det. Stockholm Fashion Week. De är nästan som konstverk och ställs ut ibland så också Bea som konstverk. Absolut. Ja. Och publiken tycker det var jättekul. Såklart. Vad är det gjort av? Papper. Allt gjort av papper. Och här har vi Patrik, jag vet inte riktigt här. Det är inte du som sjunger i alla fall. Men Teddy Bear är det. Det stämmer. Och så är man van att se dig helt... Ja, man vet inte, man ser inte överhuvudtaget. Nej. Men det här vegan... Hur länge har ni varit veganer? Ja, vi samlade ihop åren när vi satt här innan vi kom. Så att jag tror alltid att jag är 27, så att jag måste beräkna högt. Här. Om jag är 42 år så måste jag ha varit vegetarian sedan jag gick i 7-8. Så tidigt. Och vegan blev jag när jag var 21, tror jag. Mm. Och nu också så lade jag till lite... Så att jag äter ju inte heller gluten sedan 6-7 år tillbaka. Mm. Och vad är ditt främsta skäl till att vara vegan? Alltså det är ju många skäl. Men jag menar, börjar man att liksom ta bort fisk ur sin kost? Och, alltså man börjar tänka, man är mer medveten om vad egentligen, vad händer med de här? Liksom, vad händer med kroppen och framförallt hur ser det ut med djurhållningen? Och så. Mm. Klimatet, är det också en del av det? Det kommer av sig självt. Mm. Mm. Och du har varit vegan också? Ja, det är 4 år typ. 4 år, så du är alltså ganska ny vegan. Dålig tidsuppfattning. Men jag har varit vegetarian sedan kvarnbrand typ. Jag är också några år på nacken, jag är 49. Men jag kommer ihåg när jag såg min första sån här film på tv med torterade grisar och sånt. Det var kanske jag var 6-7 år eller 8 år. Då lade jag ner det. Sen är jag bort med kyckling, bort med kött. Sen fisk länge. Sen vegetarian har varit hur länge som helst. Men vegan men det är var bara djuren senaste... som ja, bara av etiska skäl faktiskt. Mm. Men i ditt fall är det också lite lustigt blandning hemma. För att du har 3 barn. Ja. Och du har en fru som är vegetarian om jag har fått. Nej, på gränsen till vegetarian. Hon äter mest vegetariskt men hon kan även äta skit. Kött och fisk. Okej. Okay. Men barnen? Ja, de äter också som vanliga svenska barn. Kött. Fisk och kyckling och allting. Och hur hanterar ni det hemma då? Ja. Ni äter... Jag tycker inte så kul, men det har jag är ingen diktator. Jag kan inte bestämma allting. Så vi har kommit fram till dem för att äta det. Mm. Sen försöker jag flika in så de ska... Alltså, de första åren har varit på alla mina 3 barn så har de ätit mest vegetariskt. Mm. Och sen har de kommit i kontakt med det här... nazistmaten. Då är det kört tyvärr, jag vet inte varför. De vill vara som alla andra i skolan, det tror jag. Mm. Och då är inte du där och moraliserar? Nej, det är inte. Jag vill inte gå in. Alltså, jag vill inte att de ska bli freaks i skolan heller. Eller jag vill egentligen, men jag har faktiskt steg tillbaka. För på scenen så predikar du ditt... Jag är redan som det är. Men på scenen predikar du ditt budskap? Ja, då tar jag chansen. Ja. Faktiskt. Då försöker du frälsa i publiken. På tabloid sätt. Vad säger du när du står där då, liksom? Välkommen till Sverige, första landet som är vegetariskt 2014. Sådana tabloidgrejer, snabba grejer. Mm.
Men vegetarisk är en sak, då äter man fortfarande animaliska produkter som ost och mjölk och sånt, smör och sånt där. Att gå ytterligare ett steg, som jag också har gjort nu, och bli vegan, det är mycket mer provocerande, har jag upptäckt. För din kropp eller för andra? Nej, för omgivningen. Jo, men såklart. Räcker det inte med att du blir vegetarian? Jo, men det är klart. Alla förändringar är ju dåliga. Mm. Det har vi ju lärt oss. Allt minsta lilla som... Ja, så fort man sticker ut utanför ramarna, då blir folk galna. Varför då? Vi har fötts in i ett samhälle som är på ett sätt en vana tradition, karnism i det här fallet. Och vi föds till kristna. Sen måste man kämpa sig för att ta sig ur det här. Mm. Jag blev även inlurad, säger jag, att börja röka. Sen jag kämpat, hållit på hur länge som helst och sluta röka. Man blir inlurad, så måste man ta sig ur dem. Mm. För man uppfattar dem som fel. Men det är liksom det är traditionen och vanan är det som finns. Som ingen ifrågasätter. Jag har inte hittat något argument i när jag börjar tänka något där varför man ska äta kött överhuvudtaget. Mm. Varför gör vi det? Mm. Har du några argument, Malou? De flesta skulle väl säga att de tycker att det är gott. Ja, det är som det, dina barn ungefär. Ja, och det är och det är ett så jävla dåligt andra... argument tycker jag. Mm. Mm. När jag hajar den grejen själv. Mm. Och sen kan det vara vana och tradition. Man måste ha en jävla gris på julafton. Men också, det är också provocerande för att när man slutar att äta kött och då tar man liksom ett aktivt steg för att hjälpa någon annan. Mm. Och det är inte så vanligt i världen. Nej. Det känns det som att allting man gör ska ju bara vara så egocentrerat. Men nu så säger vi att nej, men nu, det här, de andra mår inte bra. Hur kan vi påverka det? Alltså, du menar djur? Ja, det är provocerande. Jag tror också att när alla människor som ser de här filmerna hur griser behandlas känner att det här är fel. Mm. Och bryr sig, alltså ni som käkar kött, bryr er. Så ni får en naturlig försvarsställning till om någon hoppar av det där, men ni inte själva gör det, så får man panik. Mm. Och då måste man säga, varför du läderskor då? Eller något. Mm. För att försvara sin egen existens. Det är lite så, det är därför det blir provocerande. Mm. För man känner att det är rätt. Varför inte jag gjort någonting? Men jag vet att du har sagt att det här går bort på middagar. Du blir aldrig bjuden en andra gång? Eller vad nej, nej, men du vet, jag är ju så här. Det är ju inte... Alltså, du vet, inte äta gluten och vara vegan. Allt det, det är bara jobbigt. Och så, jag blir nästan så här mataggressiv. Mm. Så att jag har sagt så här, strunt med mig på middagar. Och utan jag äter själv så kommer jag tillbaka. Jag kommer liksom när det drinkar eller vad du nu än är. Ja, exakt så där det, också. Det, för det, jobbigt. Det blir för jobbigt. För man måste förklara varenda lilla ärta. Och så får man också äcklig mat. Så blir det ännu större, för då ska man sitta och nycka av vad gott. Det är ingen sån här... Alltså, jag tycker synd om den stackaren ska göra maten. Ja. Som jag säger, speciellt för mig. Skit i det, jag kan ta en potatis, inga problem. Mm. Okay. Och, då kommer och sen är man jävligt trött på att snacka om den här skiten, eftersom man gör det hela tiden. Jag, det är så att det blir så mycket min taktik är, alltså, jag nämner det aldrig, men sen står det i på handen här. Och om man äter så märker man att det är vegan. Och nu kommer det bli ännu mer så när jag har suttit här. Men ni får väl se er själva som att ni försöker få människor att... ändå bli inspirerad av din... Absolut. Det är det som är dilemmat. Man vill ju att hela världen ska förändras. Mm. Det är liksom hela grejen. Men du har ju jobbat med Stella McCartney. Ja. Ja. Och hon är ju verkligen en av världens mest kända veganer. Absolut. Och världens snällaste vegan också. Vadå, skulle inte det hänga ihop? Nej, men alltså, jag tror att man kan nog... Det finns ju olika... Liksom, man är aggressiv och tycker att alla ska göra men hon är ju liksom väldigt, väldigt gullig. Och, men det fanns ju, när jag var i ateljén, så var det ju... Alltså, där vi jobbade, så fanns det ändå en respekt för henne. Så man åt ju inte kött. Folk åt inte kött. Och ibland när man öppnade en låda och skulle hämta en penna, så låg det en macka med skinka på. För det är någon som har gömt den. Och så äter den. Av respekt för henne. Mm. Vilket var det arbetsplats som jag aldrig varit på. Hon krävde inget sånt. Absolut, utan det bara inte, var... utan det där var... Ja. Mm. Jag tänker också nu på det här. Nu har jag ju provat ett tag här och ätit en sån här grön kasse. Och i den ligger väldigt mycket bönor och linser och så. Nu måste jag höra, hur har ni det med era pruttar? Mycket bra, ja. Har du mycket bra? Ja, mycket har jag. Mycket? Och ofta. Och du har ändå hållit på i 4 år. Ja. Jag tänkte kroppen skulle vänja sig. Jag gillar även pruttar, så jag tycker det är mäktigt. Men det får jobba med musik, det blir liksom ljud, det är en annan grej. Jättebävigt, jag tycker det är en av de roligaste grejerna som finns. Folk låtsas inte om att de har... Om de, mina luktar inte så äckligt. Nej. Men det var det jag skulle säga, för att det är skillnad. Alltså jag tycker jag känner på människor om de äter kött eller inte. Alltså en människa som svettas kött, det är liksom... Veganpruttar är bättre helt enkelt också. Jag kan svara, alla pruttar är roliga i sig. Men alltså det här att magen är väldigt bullrig.
Det är början. För hur länge har du ätit så här? Bara några dagar. Ja, men precis. Ja. Så tänk ändå att din kropp får en chock nu. Helt plötsligt så får den inte de här... Alltså, du måste, alla gifter ska ut. Du vet, det här är ju bara... Du har ju startat ett världskrig. Det är en utrensning. Jo, men nu är det så att du hållit på faktiskt, Patrik, i 4 år. Men jag är ingen hälsovegan. Jag äter ju bara skit, typ. Och bärs. Det är också massor med bubblor. Ja. Okej. Men för... Inte skit. Alltså, men jag äter ju inget kött, men jag... Jag äter inte så här noggrant och tänkte igenom. Du gör inte det? Nej. Men många folk tror ju det. Men jag menar, absolut, jag äter hur mycket folk ser mig på tunnelbanan. Jag äter chokladkakor, alltså mörk choklad som en macka. Mm. Så att jag absolut... Och sen kan man ju äta, nu är du gluten, men annars är ju... Många äter ju ris, bröd och pasta för att bli mätta. Mm. Fast det är ju fel, för att ris, alltså det är bara socker, det är bara kolhydrater. Mm. Alltså mättnad är ju alltså bönor och kikärtor och att man tillagar dem på olika sätt. Att man kanske, och det här med hur man tänker att man får i sig det man ska ha i sig, tänker ni så då? Det här. Jag äter B12. Ja, tillskott. Och så kör jag även linfrolja, kör jag alltid. Mm. Linfrolja som innehåller? Omega-3, 6, 9. Ja, som annars man får i fisk och så. Mm. De grejerna, så medveten är du ju ändå. Ja, det är ungefär absolut. Som att du bara dricker bärs och tar bort. Exakt, jag är medveten på det sättet. Har ni några favoriter? Jag får ju så mycket gratis. Det är mycket, om man slutar äta kött, då äter man ju bra grejer helt plötsligt. Då behöver man inte tänka så mycket på kosten. Mm. För allting som jag äter är inte dåligt. Mm. Så fort du äter en köttbit så riskerar du att dö. I cancer och så vidare. Jag gör bara av etiska skäl, men jag får det här på köpet. Ja. Så inte äter, jag kanske äter något som är konstigt ändå, men alltså, så här, jag äter vissa sojakorvar som är gjorda. Mm. Lite konstigt, men jag äter inget kött. Mm. Därför är jag ju värsta renlevnadsmänniskan. Mm. Men en sak får jag bara säga. Mm. Jag tänker på när jag blev vegan, det var ju på 90-talet i Göteborg. Nu klagar ju folk, oj vad jobbigt att bli vegan. Jag säger bara en sak, 90-talet, att vara vegan, det fanns ju ingen sojamjölk, det fanns inga sojakorv. Det fanns ju ingenting. Det är ju varenda mataffär har de här alternativen. Det är liksom walk in the park. Man hade ju mig på 80-talet vegetarian, då får man så här burk, majs och isbärssallad. Och champinjoner på burk. Ja, just det. Så nu är det så enkelt. Nu kan du köpa veganglass, har jag lärt mig, allt möjligt. Men det var faktiskt också din kropp som sa ifrån. Du led av urinvägsinfektioner. Ja, just det. Nu är det väldigt privat. Och jag sa att de inte skulle säga det. Men nu har du sagt det. Okej, förlåt. Nej, men nu är det ute. Men din kropp blev botad. Såklart, allt smittar. Vad tror du, Patrik? Nu kommer du få det. Nu har vi pratat om alla saker. Nej, men det gör inget. Nej, men jag hade ju det. Och jag gick så här till sjukhus och till massa läkare. Så sa de att det var kroniskt. Ja. Och då gick jag då, det var då jag började gå hos en homeopat, alltså hos en naturläkare. Och då sa han, och då hade jag varit vegetarian länge, och så sa han, men Bea Senfeld, du ska testa veganmat och så lite örter på det. Mjölk bort. Bort med all mjölk, alla animaliska produkter. Efter 2-3 månader så var jag helt frisk. Och du hade lidit av det här i flera år? I ett år. Konstant. Mm. Har ni sett andra sådana exempel på folk som har blivit... Vi hade ju Lars Frölander här som ju är en av våra största simmare som ju också... Den hade enda som har varit i 4 OS i hela historien. Mm. Som ju också är vegan. Ja, och kinesiologi har han också. Mm. Han kopplar ju verkligen ihop sina resultat och medaljer med hur han levde. Han var ju sjuk jämt innan. Mm. Mm. Passar det här alla? Ja. Det är så. För idag är det inte svårt. Det finns att få tag på. Det är panik på moder jord och skit. Om alla skulle leva som vi gör i Sverige skulle behövas för 3,7 jordklot, fick vi höra bara för några dagar sedan. Och den absolut största och värsta CO2-negativa skiten är köttindustrin. Så därför passar alla, vare sig vi vill eller inte, om vi vill ha kvar moder jord. Det kommer hela tiden larmrapporter om att man måste minska köttkonsumtionen och att vi i Sverige är ett av de länder där vi äter väldigt mycket kött. Men man kan också se att det här intresset ökar och att det blir allt fler. Jag tror det har fördubblats antalet veganer på bara några år. Det här att vara vegetarian, det är mycket mindre laddat har jag märkt. Det är liksom ingen som idag knappt reagerar. Vegan är många som tror att man släpper ut minkar och välter
Och det gör vi ju hela tiden. Ja. Sätter det, tänder det på bilar och sånt där. Eller hur? Det finns en koppling. Liksom, ja, men det gör du. Jag tror att veganism är... Ignorans. Ja, men det är kopplat till en extrem någonting. Ja. Så jag brukar alltid säga att jag är snäll vegan. Liksom. Jag går inte att spotta folk i ansiktet för att de har päls. Jag menar, har man en päls på så har man tagit ett beslut att hej, jag bryr mig inte om något annat än mig själv. Och då kan inte jag, vad ska man göra liksom? Nu, om man har barn då som går förbi McDonald's och alla andra barn går in där och sådär. Och det gör dina uppenbarligen också. Det är ju lite förvånande att det inte finns alternativ där. Ja, det är helt sjukt. Någon som lägger sig vilja i droppa en grej. Jag hade en ganska långt gången stor affärsidé som med affärsplan, logga och gjort själva maten som utmanade McDonald's. Mm. En sån snabb restaurang, exakt samma koncept fast veganskt. Vi hade faktiskt kontakt med Lars Frölander också. Han skulle vara ett ansikte utåt. Ja. Men sen tidigt inte jag de här miljöerna. Jag gick med mössan i hand och skulle gama pengar av rikskapitalisterna. Och det blev lite stridigheter av vad som höll på här med det här projektet. Så det gled ut i sanden tyvärr. Men det är ju högaktuellt fortfarande. Jag tror det var lite för tidigt ute också. Nu ser man ju, vi hade ju en kock här, Mattias igår, som visade på att man kan äta all sån mat egentligen veganskt som är svensk husmanskost. Det var ju köttfärslimpa såg det ut som. Och för det är också ganska intressant. Har du ätit så här fejkon och sånt? Du vet, det är ju något märke som har det. Alltså, det ser ut som, ja, precis. Det ser ut som det smakar kött. Och jag kan bli lite så här, jag blir ännu mer nöjare för att det känns som att det är... Jag bryr mig inte om den grejen. Det är bara bra att det finns alternativ. Ja. Men det är många så här, varför ska det se ut som en korv bara för att vara vegetarisk? Det jag blir lite fundersam kring. Om man nu bestämmer sig för att äta det här, varför måste man äta något som liknar kött? Ja, det är säkert också med vana att göra. Men jag bryr mig inte. Det är helt ointressant för mig om den är på tvären formad som ett kors eller en korv. Det innehåller som är viktigt och att djuren inte blir plågade. Det är som det är hela grejen. Alltså på en minut... 125 000 djur slaktas per minut i världen. Vilket är 65 miljarder djur per år. Så bara vi har snackat här nu, ut bara för att det är gott. För att några tycker det är gott så bara slaktas de och plågas hela sitt liv. Det är ju fan skandal. Jag skäms över att vara människa och alltså på riktigt. Okej, nu skulle man vilja ha haft representanter från köttindustrin här. Fast de har tyvärr inte velat komma. Då hade de kunnat bli en liten debatt. Men hörni, jag tänkte be dig följa med mig ner till ett bord här. För att innan vi går ner så vill jag titta lite grann på vad du har på dig. För du går längre än bara till maten. Du tittar också på vad du har på dig. Som absolut. Ja. Och det här handlar ju inte bara om att... Såklart att det är ju... Man kan ju gå hur långt som helst, men man har också ett liv. Så jag är ju verkligen så här, finns det alternativ till att inte köpa läderskärp eller att inte köpa läderskor så ska man ju göra det. Men jag är också en sån som bara, men alla måste ta sina egna beslut och i sina egna sätt. Om man tittar på vad du har på dig idag, är det då? Ja, men det här, det här är faktiskt en tröja som jag har på mig privat. Men jag tänkte idag, nu vi ska outa oss så här, så tog jag på mig det. Och det här handlar om att man är medveten hur man konsumerar saker. Det är en tröja som har gått sönder, som är nästan i trasor. Det finns nästan inget kvar för det, men jag har på mig den ändå. På grund av att jag tycker att den är vacker och att den går fortfarande att använda trots att... Och det handlar mer om återanvändning. Återanvändning och sådär. Och samma sak med skor. Men det finns hur mycket skor som helst som liknar läder om man nu är lagd åt det hållet. Så man reklam för de här? Ja, det får du. Det här är vegandojor från Malmö. Ja. Upp med dem. Servant heter de. Skatedojor i veganläder. Och vad är veganläder egentligen då? Jag vet inte. Jag läste det, men jag kommer inte ihåg det. Det är säkert några dåliga plaster. Och du blir inte svettigare i dem än andra dojor? Jag kan inte svara på. Men de ska hyllas. Ja. Ska vi gå ner och titta? För det finns fashion verkligen skor här som vi har tagit fram. Bra. Som också jag får inte se på det. Nej, du får följa med också. Jag har sett dem där på nätet, det här märket. Ja, du får absolut följa med. Nu ska vi säga, jag ställer mig här. Här är nämligen både... Jag tyckte den lite var Beas bransch, men häng på. Jag är ju modintresserad. Ja, jag det är bra. Bea, vad är det för material? För det ser ju så otroligt verkligt ut. Ja, jättelätta. Nej, men det här är ju fuskläder, eller hur? Det här är lite mocka.
Ja, precis, mockaaktigt. Ja. Och jag tycker vad är det, mikrofibrer eller? Ja, men något sånt här är det. Mm. Men jag menar, på långt håll skulle du inte se skillnad på om det var fusk eller inte. Och det har sagts att en del är bildäck som man återvinner och allt möjligt sånt där. Det är väl fantastiskt. Ja, det stämmer säkert. Men det är ju problemet tror jag också är att men samma sak igen, att man ska ta steget ut och våga att leverantörerna som tillverkar och framförallt designers, att de vågar göra skor. Får jag fråga, vilka gillar du här då? Det är ju de här gillar jag mest. De var jättelätta. Ja, de var sjukt lätta. Ja. Och så gjorde vi både du och jag. Så jag om de andas är helt overkligt, annars kan jag tänka mig att få ett tårstibbe de här. Mm. De här är ju lite lätt. De här finns ingen anledning alls. Men de kommer inte du av. Nej, och man vet aldrig. Man bjuder dem så. Ja, och sen har vi faktiskt till och med såna här. Det ser man ju väldigt mycket nu. Att man, konstläder är ju någonting som man knappt kan skilja från vanligt läder. Nej, precis. Att jag har kommit så långt. Ja. Och sen, det är när de ska bli utslitna. Förlåt, när de blir utslitna, det blir inte samma snygga patina på konstnärer. Men det är ju värt om djur inte lider. Mm. Så man minimera lidandet. Mm. Här har vi också någonting som är... Det som är gemensamt för att det är väldigt mycket lättare. Mm. Nej, det har ju inte den tyngden. Kolla, det är ju inget. Jag kan säga också att det man var rädd för i alla fall med plaster, det var ju de gifter som fanns. Men nu är det här garanterat också giftfritt. Jaha, det var ju bra. Har vi fått reda på. Nej, det finns ingen ursäkt längre. Nej, det finns ingen ursäkt. Jag upptäckte att jag satt i en julfäll. Ja, vi såg det. Ja, du sa vad diskret nog inte säga något. Ja, jag upptäckte inte det. Man då börjar upptäcka testar saker. Testar du att vara vegan eller är du vegan? Jag är vegan nu. Sen får man ta ett beslut som ni sa. Men hur länge kommer det vara? Nej, men nu är jag några veckor och så testar jag det. Ja, ni är grym. Och så ser vi många som hänger på. Det är många som är intresserade kan jag säga. Det börjar ta slut nu. Jag skulle vilja rekommendera en bok innan. Så The China Study som fick Bill Clinton att bli vegan till och med. Och Lasse Hallström. De två är... Den är inte så rolig att läsa, men det är svårt att... Vi lägger ut den på min hemsida. Så China Study. Bill Clinton gick ner 10 kilo, tror jag, och räddade sig från hjärtsjukdomar och annat. Hörrni, vi lägger också ut skorna på hemsidan. Och vi ska alldeles strax titta på vad vi har. Där är ni! Nu bara stod jag och tänkte på hur länge jag skulle vara vegan. Men vi ska faktiskt prata om hår, ska jag säga nu. Hår som är någonting för dig, tror jag. Eller på båda kanske. Ja. Det är hår i alla möjliga färger. Grönt, rött, lila. Ni ska få se vad de har åstadkommit här under tiden.